Alright hörni, vad kul och mysigt det ska bli idag igen. Se lite nostalgitripp tillbaka till Mästerkocken. Jag tänker mig att vi ska ta och kolla på några klipp som jag var med i, eller ja, som finns på YouTube. Så jag ska bara lite så här reagera på så att säga. Det var ett tag också som jag såg dem, men ni verkar gilla när jag kollade på senaste auditionrätten. Så att vi sätter igång direkt, eller hur? Så, första klippet tänker mig är den här när Marcus så kallade bugar för mig med pastarätten jag gjorde. Det är inte så mycket att säga till dem, så att vi sätter igång direkt. Helt enkelt så, förstora fönstret och bam, nu spelar vi spelet. Hur går det Filip? Det går bra, det går bra. Tänkte jag svamp på spenat, ravioli. Hur känns degen? Ja, den känns okej, men jag har aldrig... Du har aldrig gjort pasta förut. Och du ska göra ravioli. Lite backstory på den här grejen nu tänker jag. Så det blir Gävle nu alltså, det är efter auditiondagarna, man har fått biljett upp till Gävle, vi är typ 40 kockar totalt som står i den här stora salen. Första uppgiften vi fick då, om jag inte minns fel, var typ skala potatis. Man skulle skala typ 2 kilo potatis så snabbt som man bara kunde. Och det fick inte vara några som helst prickar på det, både Marcus var väldigt pedantisk med att det inte fick vara en liten brun prick på det. Där kom jag inte vidare på. Tyvärr, men å andra sidan var det en väldigt kul upplevelse där också, för att alla i, så här, vi är 40 personer nu samtidigt, som står, de säger klara, färdiga, gå, skala potatis. Och du vet, man bara hör, du vet, det är blod, svett och tårar som, okej, kanske inte tårar, men det är fruktansvärt mycket blod som stänker, du vet, med sån silva skala, du vet, man kan bara dra av en liten fingerbit. Jag råkar göra en liten bit i alla fall. Men andra gjorde också extremt mycket som finns bandage och grejer. Himla sorgligt alltså. Så det var i alla fall en av grejerna. Sen innan det så var det, om jag inte minns fel heller, en så här Caesarsallad-tävling. Som vi också var tvungna att göra. Vilket var väldigt kul. Hur som helst, nu till denna dagen då, det tror jag är tävling 3. Fortfarande nervöst. Och du vet, dagen innan skulle man inte sova. Man har så fruktansvärt ont i magen. Av nervositeten och så här... Nya stimulin och träffandet av nya människor och hela den biten. Fruktansvärt kul är det också dessutom. Men det är väldigt, väldigt nervöst och lite läskigt om jag ska vara helt ärlig. Framförallt så nya så här kameror och saker runt omkring. Väldigt kul i alla fall. Hur som helst, pasta i dagens ämne då. Vi ska göra pasta. Har jag någonsin gjort pasta någon gång innan? Nej, det hade jag inte fram till det här momentet här. Men däremot hade jag sett många kockar på YouTube redan göra pasta innan. Så jag bara kollat på det visuellt. Så jag hade någon så här hum av hur... Degen skulle vara om man skulle kolla efter så. Och så här var det. Vi kom in i den här lilla lokalen. Och fick reda på. Okej, ni ska göra pasta. Sen ska man gå ut och synka som det kallas. Synka då när man pratar in i kameran. Och förklarar hur man känner. Vad som pågår liksom i ens huvud. Vad tycker vi om att göra pasta för första gången. Sådana grejer. Jag var inte med i någon av de synkarna som syntes på tv. Men allihopa gjorde. Alla 40 gjorde. Så det tog lite tid. Men vi fick inte varken tillgång till... internet, mobil, data eller sånt. Utan vi fick bara sitta med oss själva och skynda så här, bygga upp en liten smårätt. För pastamässigt i alla fall. Så jag säger att vi hade kanske en kvart på oss att bygga upp en pastarätt. Och nu undrar ni säkert, men vadå? Kan alla i detta här stället hur man gör pasta? Nej, det kan vi inte. Det fanns en liten papper som låg under skärbrädan där det stod liksom pastadeg. Det var liksom olivolja, ägg, mjöl och bla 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 bla. Den följde jag. Hade jag inte gjort det så hade jag inte bett om att göra pasta. För det är en sån grej. Alltså, visst, det är väldigt enkelt att göra pasta. Men har man aldrig gjort det så är det inte så himla jävla enkelt. Hur som helst. Nu är jag där. Jag insåg att okej, pasta vet jag behöver vila. Det känns som jag pratar lite för mycket nu. Jag vill också se på klippet. Men jag måste bara för säga det här. Pasta måste vila lite grann. Så det här sätts igång. Hela tävlingen sätts igång. Så jag är klar för det här. Gå, gör pasta. Varpå allihopa, alla eller många av oss, bara springer och rusar till skafferiet. Och du vet, de, alltså jag skojar inte, det var som ett jävla krig där. Du vet, de armbågades och du vet, de så här roffade åt sig alla goda grejer och sådana grejer. Jag kände så här spontant bara, men jag vet att pasta behövs vila, så jag går på den direkt. Jag springer och hämtar lite vatten. Och så, då hade inga rinnande kanar ju. Hämtar lite vatten och fixar i ordning så här så att... Pastavatten kokar och vi har en liten sketen spisplatta. Och allting så här, håll i ordning. Sen när alla så här är borta, då vandrar jag över så här, till skafferiet. Hämtar mina grejer, som i mitt fall nu var bara, med minst rätt, lite ricotta, spenat och svamp. Det var i princip det, något brynt smör och salvia. Vilket fanns kvar. Jag var inte ute efter så här fina köttdetaljer eller liknande. Det var inte min grej i det här. Utan jag bara fick för mig att jag ville bara hålla det enkelt helt enkelt. Så, vi fortsätter nu i alla fall. Marcus säger till mig, har du gjort pasta innan? Nej, det har jag inte. Om du lyckas,
Då kommer jag bara buga så. Ja, det var vi hoppas för dig. Jag vill se Marcus buga. Jag vill det. Ja, det vill jag. Okej, ni ser rätten, eller hur? Den är förvånad, till min stora förvåning också, väldigt, väldigt trevlig. Vad kan det ha varit, en timme senare kanske, som det här kom fram till slut. Jag var sjukt nervös på att inte ravioli skulle bli klar. För dels, jag vet inte hur länge det tillagas med ravioli, och dels, jag hade aldrig gjort det förut. Så jag visste inte riktigt hur det skulle smaka och så. Så jag gjorde de här rackarna, och så här. Det fanns ju inga stansringar så som ni ser här nu, utan det fanns typ, det jag fick ta var en liten sån här mini saltburk som det fanns. Och så pressade jag ut typ en sån här, kan vi se om man hittar. Men sån här. En sån här, fast locket på den här, liksom tryckte jag på där. Och hoppades på att det skulle funka som ett liksom, hur man tryckte ut en små fina degar på. Vilket det gjorde till slut. Så det var jag glad över. Sen så gick jag där försiktigt med händerna in och gjorde dem så här fyllda, härliga. Jag har sett liksom Gordon Ramsay göra ravioli innan, så jag tänkte att det ska vara mycket fyllning i. Så det var kul att få den här rätten gjord helt enkelt. Vi kollar vidare. Först vill jag bara gratulera. Tack så mycket. Otroligt vackert. Ja. Tusen tack. Jag sa ju det till dig en liten stund sen. Om du lyckas med det här så kommer jag att buga, och det gör jag verkligen. För att så här fin ravioli gör man inte ens på många italienska restauranger. Så jag ska vara otroligt stolt över dig själv. Tack så mycket, chef. Ah, vilka fina ord, eller hur? Ah, det var väldigt mäktigt att få de orden av honom. Jag var bara väldigt fokuserad på att det skulle bli bra. Det var allt jag ville. Alltså, det var väldigt fint att höra just de orden. Jag bara kände bara, men det här var rätt så mysigt att höra faktiskt. Känner mig stolt, absolut. Och det kändes bra helt enkelt. Fick han att buga. Han bugade inte här. Men han bugade sen när han stod framme vid jorden. För klockan kommer till det lite senare. Presentation, utseende, hantverk. Otroligt viktigt. Men det viktigaste är smaken. Den ska vi kolla nu. Nu ska ni få höra en liten filur här. Som mästerkocken också. Som man gör på mästerkocken helt enkelt. Så här. När man gör sådana här rätter. Framförallt nu i 40, när man gör, de gör 40 liksom pasta, eller kanske inte 40, vi kanske var en 20 omkring där. 20 personer här nu som gör pasta, de kommer ju aldrig hinna äta den när den är varm, eller hur? Omöjligt. Så vi har en liten mikrovågsugn vid sidan om, där de plingar maten lite snabbt, bara för att få upp liksom temperaturen igen. För att det, ur ett logiskt perspektiv så är det mest logiska att göra. Och innan kommer ju 20 personer, och det tar ju lång tid liksom. Att gå igenom. Så de plingar maten, vilket de gjorde här också. Och sen så la jag bara på de sista örtbitarna. Vi fortsätter. Tack. Jag dallar som fan, mina händer skakar lite grann. Men, Nej, det gjorde inte, men däremot hjärtat slog enormt. Gud vad detta var nervös, jag kommer ihåg det. Så jag rånar nu igen för att det var good times det här, Ja, det är ofattbart. Det går inte att beskriva. Det går verkligen inte att beskriva. Jag är så nöjd. Jag är så glad. Oj. Och alla var så himla lyckliga också. Det var så, det var genuin matglädje i den här byggnaden. Det var ingen så här megakonkurrens förutom om vi springer till skafferiet och hämtar grejerna. Utan det var verkligen bara, fan vad bra, hur gjorde du den där, Och vad spännande, vi lär oss av varandra hela tiden. Och det tycker jag är himla kul och, när man är där liksom och så. Och ett tips jag kan säga till er som kanske ska söka eller har tänkt på det. Det är att försöka hålla det så enkelt som möjligt. Framförallt nu innan topp 12 liksom, när man är på väg upp till Stockholm. För det här i Gävle som man var nu i den här byggnaden. När man ska bli 12 från 40 kockar till 12. Då är det viktigt att hålla smakerna rena och bara sätta dem. Inte hålla på och flaxa till sig så mycket och så här. Spesa ut dem och så här, jag testar hak lite, vad vet jag. Men typ så här kanel eller någon typ av blanda kanel och apelsin med pasta eller du vet någon sån konstigt, utan fokusera, ta saker som du vet funkar. Det är det absolut viktigaste tror jag. Så vad hände sen efteråt? Jo, det var så att jag, Fredrik och en till, jag kommer tyvärr inte ihåg hennes namn, kom fram till Johan i slutet där av denna tävling, var på dem säger, ja ni tre var bäst idag. Och vi var, yes, vad glad vi var, fruktansvärt kul och det var, kändes som att hur suveränt gjorde det verkligen, mäktigt. Så det var det som hände. En bra dag i Philips liv helt enkelt. De här insåg, jag gick vidare till topp. Vad kan det ha varit?
Topp 15 kanske, topp 20. Nej, jag kom, nej, någonting topp, någonting. Fruktansvärt kul i alla fall. Jag har ett till klipp så jag tänker mig att vi ska ta och kolla på. Ska vi se här nu. Nu ska vi se, precis efter de här tävlingarna så vi gjorde en till tävling återigen efter den här med sån här rödingstävling. Och den tänker jag att vi ska ta och kolla på också. Så vi sätter igång. Den där, det står här. Här hyllar Leif Mannesson och Filippion till skyarna. Sveriges mest skog, TV4. Väldigt spännande faktiskt. Bra titel. Så play on, game on. För mig är Sveriges mästerkock en resa som redan nu har gett mig oerhört mycket. Jag hade verkligen tyckt det var en extremt kul upplevelse att få åka till Stockholm. Det här var så sjukt bizarrt. Alltså detta var så fruktansvärt stelt, lite grann så här. Men det var också väldigt svårt att bedöma situationen, du vet. Vi var alla vi som hade gått vidare nu till, jag vet inte hur många topp vi var. Det kan ha varit topp 25, kan ha varit 20, skitsamma. Stod ute för en lobby typ och väntade på att bli inkallade. Antingen i par eller i grupper eller enskilda. Och i mitt fall blev jag enskild inkallad ju. Jag fattade att det hade gått bra för mig, men jag var fortfarande så här ung och osäker på om jag hade presterat bra. Vilket uppenbarligen jag hade, men... Vilket resulterade att jag var sjukt nervös, som sagt. Jag var väldigt så okunnig om vad ska jag säga, vart kommer de säga till mig, hur är min feedback. Jag var öppen för kritik, det var jag till 100%, men jag var inte beredd på riktigt det de skulle säga här. Hej Filip. Hallå chef. Hej. Hur känns det? Väldigt nervöst. Vad sa du? Nervöst. Hur kom det sig att du började laga mat? När jag var mindre så var mat alltid liksom en grej. Det fick familjen samlas och... Mina fastrar, min farmor och lagar alltid mat. Och ja, det var det som tog oss samman liksom. Du är 19 år. Det stämmer. Ska jag vara ärlig mot dig och säga vad jag tycker? Ja, tack. Tål du? Ja, jag gjorde det när jag var mindre. Fastrar, farmor, allihopa. Mat var liksom en gatheringpunkt. Men det viktigaste av allt som fick mig att verkligen gå in i mat och så här, fördjupa mig någorlunda i det, det var att jag... Så här, jag var ju allergisk mot väldigt mycket grejer när jag var liten. Allt från så här nötter, baljväxter, mjölk, ägg och hela den biten. Så jag har alltid haft så här genuint intresse för hur smakar liksom en ostskiva? Ja, hur smakar en ägg eller en pannkaka med sylt och grädde? Liksom. Jag minns när de andra i dagis så fick jag riskaka med skinka. Medan de andra fick just då pannkaka med sylt och grädde. För att jag tål inte mjölk eller ägg. Men på den tiden var det väldigt svårt att hitta så här havredrycker och sånt. Men nu är det lite bättre såklart. Thank God for that. Vad var det här? Thank God for that. Så att det var en stor grej också att jag har varit allergisk mot mycket och nu har intresse och nyfikenhet så här vuxit fram och känt att det här med mat, det finns så mycket dimensioner till det, vilket är väldigt, väldigt roligt. Och sen nu också det här, ni ser hur nervös jag är, jag står så här med fingrarna, jag är lite så här nervös, det var väldigt, väldigt så här. Vi fortsätter va? Han ska vara ärlig mot mig nu, 19 år är jag här nu, pojkvaskor. Hur är det? Ja. Jag har jobbat väldigt länge i det här yrket. Någon gång i livet, några gånger har det hänt mig. Så jag träffar på fynd människor som jag ser. Här kommer det bli någonting. Verkligen. Man i 19 års ålder, vara så driven som du är. Jag tycker det är fantastiskt. Du är en jäkel på att laga mat. Supertack. Du är ett av de bästa ämnena vi har träffat i Sveriges mästerkocks historia. Oh shit, vad är det han säger? Ja, det är obeskrivet. Vad fint, det är det inte det. Jag tycker det är genuint fint alltså. Du är en av de bästa ämnena som har någonting i Sveriges mästerkocks, som vi har sett i Sveriges mästerkocks historia. Det är väldigt vackert. Blir jag rörd? Absolut. Förstår du det riktigt där? Ja, någorlunda. Tyr jag till mig det efteråt? Absolut, det gjorde jag. Men det är fortfarande en jäkla cool grej att höra någon säga till en. Fick jag hybris för det? Nej, det fick jag inte. Har jag det nu? Jag hoppas inte det. Men det var en jävligt kul grej det här. Alltså. Du kan sopa hem där, pojkvaske. Ja, jag ska ge 110%. Ja, 110%. Grattis, gubben. Tusen tack. Tar du tag i detta? Ja, chef. Så ska jag låta. Ja, chef. Tusen tack. Vi ses i Stockholm. Vi gör det alltså. Var rädd om det nu. Ja, chef. Alltså vilken känsla, alltså den är så obeskrivlig att säga till er hur det bara kändes när man väl fick reda på att okej, du går vidare till Stockholm, du är topp 12 av alla sökande i Sveriges mästerkock 2015. Det var galet, det var sjukt.
Och låt mig berätta att jag ringde mamma och pappa sen efteråt och sa till dem att okej, hörni, jag kommer att fortsätta den här tävlingen helt enkelt. Och det kändes väldigt stort. Det kändes som en stor bekräftelse på att så här mycket tid och energi som man lagt ner på att förstå sig på matlagning. Vare sig var att kolla på YouTube eller att så här, sitta framför en stekpanna. Jag skojar inte, jag har gjort det flera gånger. Sitta framför en stekpanna som steker, typ så här, ta zucchini till exempel. Flippar den, se vad som händer med det. Så jag sitter väldigt nära. Tänker att man har liksom zoomat in, fast jag bara sitter och så här kollar på zucchini-skivan steker. Eller samma sak med bröd eller så här soufflé eller liknande. Jag tror genuint intresse av det. Det är de här smågarna jag tror att, som att man verkligen får, när man gör de smågarna så tror jag att det blir leder till bra grejer helt enkelt. Men det är mycket tid och energi som gick ner till detta här. Redan i den här åldern, så här laga mat hemma eller liknande. Det tyckte jag, oh, det, gud, älskar jag. Och gör. Det är därför jag fortsätter göra det här nu på kanalen såklart. Men ja, ni förstår. Så jag ger en bra grej. Hur avslutas detta här nu? Med en massa kramar. Oj, jävlar. Många gamla familjära ansikten här alltså. Ludvig, Leila, Sandra Mastio och många andra. Härligheter, vad roligt hörni. Ja, det är som man kastar tillbaka sin nostalgitripp på de här rackarna. Har ni tyckt att det var kul så himla den tummen upp. Vill du se mer liknande videos där jag kanske reagerar på andra typer av mästerkocksvideos, så skriv en kommentar. För ja, annars så prenumerera på kanalen, tryck på ringklockan, så ses vi i nästa video. Ciao!